Vi har ju flera gånger tidigare nämnt gränsvärdet sinus x genom x när x går mot 0. Så sinus x genom x, gränsvärdet x går mot 0 och att det är lika med 1. Så det är lika med 1. Och vi har ritat grafen här nära 0, att den ser ut någonting sånt här. Och sen så är den inte definierad i 0, men att vi närmar oss värdet 1 på det här viset. Och nu är det dags att bevisa vårt påstående att det här är sant. Och det här gränsvärdet kommer att visa sig väldigt viktigt sen när vi kommer in på derivator. Det kommer att vara med precis när vi ska plocka fram derivatan till sinusfunktionen. Så kommer vi behöva precis det här gränsvärdet. Och det vi kommer att utgå ifrån, det är en olikhet som vi har tittat på tidigare i trigonometri. Och som bygger på enhetscirkeln, hur vi definierar de trigonometriska funktionerna i enhetscirkeln. Så låt oss rita ut en enhetscirkel. Så vi har vårt koordinatsystem här och vi har enhetscirkeln så här. Och jag tänkte rita bara ut den i första kvadranten så den fortsätter här på detta viset. Och nu så är det viktigt här när vi jobbar med trigonometriska funktioner här med gränsvärden. Så, och i derivator sen så ska vi jobba med radianer hela tiden. Så vi utgår från radianer. Och om vi då har en vinkel x i radianer, så vi har x här. Då kommer vi ihåg att när vi införde radianer, det är ju att x, det motsvarar precis längden av den här bågen. Så den här är x. I den här figuren, var läser vi då av sinus x? Nu sinus x, det läser vi av som värdet på den lodräta axeln. Så det betyder att sinus x i figuren här, det är höjden av den här linjen när jag går vinkelrätt ner. Så här har vi sinus x. Och då ser vi från figuren här att, ja, det verkar rimligt i alla fall att om vi ligger i den här första kvadranten som x är mellan 0 och pi halva, så gäller det att sinus x är mindre. Ja, vi flyttar lite till vänster här, ska vi säga. Så sinus x är strängt mindre än x om vi anger det i radianer. Och vi kan göra ett mer strikt bevis också. Drar vi den här diagonalen där, röta linjen ner här nere, så har vi en rätvinklig triangel här och den röda linjen är hypotenusa, så den röda linjen måste vara längre än kateten som är sinus x. Å andra sidan så måste den röda linjen vara kortare än den här blå, i och med att här ska vi ska föreställa en rät linje, den här röda linjen. Det är en rät linje och det är närmare än om vi följer en krökt bana. Så sinus x är mindre än x. Men vi har ju också gjort en geometrisk tolkning av tangens. Så av tangens, och det var att vi gick ut till den här punkten vid ettan och så drog vi en lodrät linje upp på det här viset. Och så förlängde vi den här linjen för vinkeln. Och tangens, det kunde vi då läsa av som höjden av den här biten. Så det här är då tangens, så där har vi tangens x. Och det går att visa nu, och det verkar också rimligt från figuren, att den här bågen x kommer att vara mindre än tangens x. Det blir lite trixigare om man ska göra det helt matematiskt. Men x här, den blå linjen, kommer att vara kortare än tangens x. Så vi har det här sambandet som vi kan utnyttja. Så låt oss titta då vad som händer om jag befinner mig fortfarande i första kvadranten här. Och så gäller det här sambandet. Men det vi kan göra då, nu är jag ute efter vad som händer med sinus x genom x. Så det jag tänkte göra, det är att jag tänkte dela med sinus x överallt här. Så jag delar med sinus x överallt. Så då följer det att sinus x genom sinus x är mindre än x genom sinus x, som är mindre än tangens x genom sinus x. Och observera här nu, är jag i första kvadranten så sinus x här är ju större än 0. Så jag har inga problem här att dividera i olikheten. Kom ihåg att om jag dividerar med ett negativt tal så måste jag byta håll på olikheterna. Men här har vi inga problem. Så det jag får då, det är att, så det här står då att 1 är mindre än x genom sinus x, som är mindre än, och vi kommer ihåg att tangens x, det är ju sinus x genom cosinus x. Och nu får jag nu, vi får sudda lite mer här. Så vi får plats.
Och sen ska jag dela med sinus x. Så det är ju samma som att multiplicera med 1 genom sin x. Och då kan jag stryka de här två. Så jag ser att x genom sin x, som ju nästan är den funktionen jag är ute efter, den kan vi placera mellan talet 1 och funktionen 1 genom cos x. Och vad gäller för 1 genom cos x? Så vad gäller för 1 genom cos x när x närmar sig 0? Ja, den kommer då närma sig 1 genom cosinus 0. Så vi kan helt enkelt sätta in x lika med 0. Och det är för att cosinus är en så kallad kontinuerlig funktion. Vi ska återkomma snart till det här med kontinuitet, men vi får tro på det så länge att om vi låter x gå mot 0 så kommer den gå mot cosinus 0 som är 1. Så den här går mot 1 då x går mot 0. Och nu så hade vi ju att x låg i första kvadranten, så vi kan bara närma oss 0 från höger. Så det är bara högergränsvärdet vi kan studera. Så x går mot 0 från höger. Så det betyder här att den här, när x går mot 0 från höger, så går den här mot 1. Och det här har vi ju funktionen 1, så den går ju också givetvis mot 1. En konstant funktion. Så då har vi klämt in den här funktionen mellan två funktioner som har samma gränsvärde. Och då kan vi använda instängningsprincipen som vi gått igenom tidigare. Den fungerar lika bra för gränsvärden när vi går mot ett tal. Tidigare så var det ju mot oändligheten, men det fungerar lika bra. Så enligt instängning, så från instängning så följer det att vår funktion x genom sin x går mot 1 då x går mot 0 från höger. Och det är ju nästan den funktionen jag har. Men den jag är ute efter, det är sinus x genom x. Men den skulle jag kunna skriva som 1 genom x genom sin x. Så jag skriver den så här. Och i och med att den här går mot 1, så den går mot 1, så kommer det här gå mot, enligt räkneregler, 1 genom 1 som är 1. Då x går mot 0. Från höger. Och då har vi visat det. Vi har visat att sinus x genom x, den går mot 1. Då x går mot 0. Och nu är det inte riktigt klart här, för vi har bara sagt att den går mot 0 från höger. Men nu kan vi upprepa resonemanget här för när vi går mot 0 från vänster. Och det vi kan göra här, vi kan konstatera att sinus x genom x, det är en jämn funktion. Så det är en jämn funktion. Och vad betyder det? Jo, det betyder att om jag sätter in minus x istället för x i den här funktionen. Jag vet ju att sinus är udda, så sinus av minus x är minus sinus x. Så då får jag minus sinus x genom minus x. Och då kan jag stryka mina minustecken. Så då ser jag att om jag sätter in minus istället så får jag tillbaka sinus x genom x. Så sinus x genom x är en jämn funktion. Och för jämna funktioner så har vi grafen speglad i y-axeln. Så den ser ut på det viset. Så genom att använda det här som argument, så i och med att det närmar sig 1 när vi går från höger, så från det här hållet, så måste det närma sig 1 också från vänster. Och nu har jag så lite plats här, men slutsatsen är då, från det här, ska vi klämma in det här nere, så följer det att sinus x genom x, den går mot 1. Då x går mot 0 även från vänster. Och då har vi sett att har vi både vänster- och högergränsvärden och de är lika, ja, då har vi också ett vanligt gränsvärde. Och det måste vara lika med 1 i det här fallet. Så slutsatsen är då att sinus x genom x, den har ett vanligt gränsvärde och det är 1 då x går mot 0. Och nu blev det lite kladdigt här, för jag skulle få in allting på samma blad här, så jag hoppas det går att utläsa. Men det här är principen i alla fall. Vi använder den här olikheten.